Jag har bäring på fienden. Den här konvojen var aningen lättare att se om inte annat. Fox 3. Fox 3. OZ passing waypoint 7 at 700. Ah, jävlar. Jag trodde jag skulle hinna köra ifrån roboten. Se om det gav utdelning då. Jag tror inte att mitt anfall mot truppernas manfaller Kutasi gav någon större utdelning. Jag kontaktar JTAC och begär om mål för att öppna upp Batumi för våra anfall. Death Star 1-1. This is Springfield 3-1-1. Kilo Mike 9-4-6-7-8000. I have bombs. 150 gun. Time on station is 0+15. Available for tasking. What do you have for us? Springfield 3-1. Overlord. Bra 285-4-100 at 10,000. Lite mer hånat startup simulator. Star 1-1. Type 1 in effect. Advise when ready for 9 line. Ready to copy. Line is as follows. 1-2-3 NA. 3,500 feet MSL. Artillery Golf Foxtrot 1-7-6-9-8-1. Marked by Willie Pete. 0. Southwest 30 meters. Troops in contact. Egress east. Advisement ready for remarks and further talk on. Ready to copy remarks. Use cannon. Make your attack heading 150320. Wind 191 at 3 meters per second. Vi har fortfarande 4 stycken MiG-29 på väg in och våra egna F-16 verkar vara rätt fort på väg därifrån, bör kanske tilläggas. Vet inte om det där var dina Robot 15 IK som du avfyrade, men... Har du någon träff? Nej, du hade inte avfyrat dem, så... Jag såg bara en robot som gick vitt, men hittills har jag inte registrerat någon träff på konvojen. Konvojen är just nu för dig vektor 236, 57 kilometer. Yes, exakt. Jag måste F6 ensam här och se vad som händer, för jag är på typ 8 stycken. Cruiser times 2. Jag går som sagt in för att öppna upp Batumi. Det finns artilleri på berget på andra sidan floden där som behöver slås ut. Utöver det så är det egentligen bara de 4 MiG-29 som och eskorten som är det främsta hotet just nu. Jäklar vad raden i Viggen tar frames från mig om jag har en 120 och pekar in mot land. Det är helt... Jo, jag har liknande problem faktiskt. Springfield 3-1, Overlord. Bra 318-470.
Jag tror att de där robotarna är på väg åt fel håll, såvida du inte har programmerat dem att svänga. Nu har jag programmerat dem att svänga. De åker först till en VX-punkt som ska... Okej, det ska bli intressant. Jo då, de börjar svänga in nu. Frågan är om de är satta för tight och missar på några delar. Vi får se. Nu ska jag komma ihåg att göra någonting som jag glömmer bort lite för ofta i Miragen. Kan du gissa vad det är? Kan det vara landningsstället? Nej! Jag ska inte landa, utan... Jaha, det är Master Armor. Nej, men nära på. Jag har den här lilla ovanan att glömma att aptera mina bomber. Så jag kan göra världens mest perfekta bombrun. Och sen så inse jag, fuck. Och så där då har vi radar avståndsmätning för bombsiktet på. Så ska vi se vad JTAC säger. 3500 Golf Foxtrot 176981 Final attack heading 150320 Reback correct. Report IP inbound. Det är uppfattat. Springfield 3-1, Overlord, Bra 336450 at 35,000 hot. Robotarna svängde för mycket. De är på vägen mot land igen. Eller? Nej, de svänger igen. Nu svänger de in mot konvojen igen. De bara kör runt som fan. Jag har ingen aning om vad de här robotarna håller på med, alltså. De kör tillsammans. Jag släppte dem inte ens samtidigt, så det är lite konstigt. Kan de bestämma sig för vad de ska träffa? De har hittat nya målet. Nej, vi tar den. Nej, vi tar den. Jag tror inte att det är det du har att göra med. Det är liksom bara det. Never mind. Då så, JTAC. Vi snackar väl om att vi är inbound. Springfield 3-1. IP inbound. Snälla, ge mig lite Willy Pete. Springfield 3-1. Continue. Yes! Willy Pete! Nej, nu dog de. Roboten. Jag fattar inte vad de håller på. Det gör inte jag heller, men... Ska vi dubbelkolla sånt på annat hur BX8 och BX7 och BX9? Kanske 7an som är mål. Det är inte något sådär dumt att du ligger från fel håll när du ska skjuta grupp eller något sånt där? Ja. Death Star Shooter ser Willy Pete. Inbound. Uzi, defending bandit at ball 03947. Ja, men precis. Ja, just det. Det hjälper om man har bytt till bomberna också. That's a few minutes. Defending bandit at ball 030 for 17. Kom igen, Pipper. Jag litar på dig. Ytterligare ett anfall mot fiendens artilleri. När det är klart så kommer förhoppningsvis Batumi vara öppet för landning.
Intruder, ser Willy Pete. Springfield 3-1, Overlord, bra 008-450 at 8000, flanking. Det är bra att jag ser Willy Pete, för jag ser fan inte någonting annat här. Bomb iväg. Träff. Du måste ju vara en MiG 29. Vart är du någonstans så kan jag försöka leda in dig. Ja, MiG 29 var sannoliken där. Det verkar också som att MiG 29 jagar efter transportflygplanen. Ja, de jagar efter mig. Fan, här kan man, kunde knappt lyfta ju. Okej, Batumi är nu öppet för trafik. Springfield 3-1, Overlord.